Det började med polisens upprepade försök att få slut på de så kallade rejfesterna i Nacka utanför Stockholm. Det langades narkotika där, sa polisen. Men de som roade sig var av en annan åsikt. De gidrar med en hel generation liksom. Varför? Varför inte liksom vara schyssta, snacka? Istället ska de visa sin makt, komma med jävla vapen och grejer liksom. Hallå? Och Gudrun Schyman rejvade i studiesyfte och beskylldes för att ha dåligt omdöme. Vänsterns siffror gick dock i höjden och i partiprogrammet skrevs in att vänstern är ett feministiskt parti. Och jag är kvinna. Och jag är mamma. Och jag är älskarinna. Och jag är partiledare. Ungefär i den ordningen. Applåder, fast blandade med visslingar då Schyman återigen intog scenen nu för att avlägga en syndabekännelse. Okej, jag klarar inte alltid av det här med alkohol. Och jag hoppas att de som ser det och hör det respekterar att jag sitter här och säger det. Efter 2 veckor på klinik så är Gudrun Schyman tillbaka igen i politiken. Och där tänker hon uppenbarligen stanna spritfri i fortsättningen.